Yo, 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 what's up, Bippeloff? What's up, what's up, what's up? Okej, okay, det här är tredje bossen och han heter Dermestidae. Helvete vad konstiga namn. Dermestidae. Ja, ja, okej, okay, whatever. Men han är tredje bossen i alla fall. Jag vet inte fan om jag har mött honom någon gång. Men nu kör vi. Fan på easy först. 1, 2, 3, 10. Fattar inte varför inte förbörja med mitt plan. Men man. Holy shit. Jo, kanske har mött honom innan. Ja. Den är mycket, mycket svårare. Och det där du, när han är i hard, då är nog blivit svårt. Nu ligger han och reser till. Han har själv försäkrat såklart. Ja, det gjorde han. Easy, klar. Okej. Okay. Men vad fan. Trean där. Då kör vi medium. Holy shit, det gick snabbt. Undra av den andra går. Japp, såklart jag skulle dö ju. Jävla loser. Oj. Sköt han fan annorlunda. Ja just det. Det är han i medium ja. Han jävla lasersikte. Han måste vara skitsvård i hallå. Kom igen, dö nu för fan. Yes. Nice. Alltså jag förlorade 3750. What the hell. Kom igen. Okej. Okay. Jag tror det blir väldigt svårt att ha med denna bossen för mig i alla fall. Va? Det gjorde jag ju. Är det ett jävla joke eller? Säg inte att han dödar mig. Nej, det måste vara ett jävla skämt ju. Nej, men för fan ge dig. Säg inte att ett skottjävel han tar mig. Nej, fast han var död. Fast han var död, vilken jävla svenska. Men vad fan dö nu? F, U. Kör om. Ja, nu jäkligt. Ah, men du driver med mig. Fuck off. Mycket, mycket kraftigare. Mm.
Men dö nu för helvete. Vad det är, jag dog ju för fan av skottet. Satan, inga pengar kvar eller ju. Oh my god. Och så har jag exakt 5 energi kvar. Så here we go. Kör den på hard. Shit. Wow. F you. Okej, får watcha reklam då. Går inte annars. Helt jävla omöjligt. Tyvärr. Åh, men oh, vilken rolig det är. Gud, så rolig den är. Alltså, kan det vara så kallt? Vilken jävla reklam. Okej. Okay. Jag tänker fan inte dö din jävla luffare. Wow. Ja. Mina jävla skott föll efter dig också. Men dör honom nu. Woho! Det hjälpte med reklam i alla fall. Victory! Der mesti die. Vad fan han nu heter. Defeated. Tack för den här gången. See you later. Bye bye.